Hej och hå. Alltså, bättre kan man inte ha det. På egen gård, öppen eld, ljus som brinner. Det är helt fantastiskt. Gemenskap med världens bästa familj och ja, levande ljus. Tänd ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Hon som sjunger här, det är min hustru som idag fyller år. Vi firar henne. Tänd ett ljus och låt det brinna. Alltså Jesu världens ljus och följ honom, vandra inte i mörkret utan följ han som är världens ljus, som sa att du också ska vara ljus, du ska vara salt och ljus. Var ett vittne för Jesus, låt ditt ljus brinna. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Det lilla ljus jag har, det ska få lysa klart. Lysa klart, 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 lysa klart. God bless you. Go med Jesus. Bye bye.